Och hej Oliv! Är det din trampolin? Åh, vad duktig du är! Vill du ha mer glass? Ja. Ska du hoppa en gång till? Klara? Färdiga? Gå! Ah. Mer glass? Okej. Och hopp. One more? Vill du hålla? Vad är det för någonting, Oliver? Är det glass? Regnar det ute? Oliver? Regnar det ute? Vi tittar ut. Regn och rusk. Not a very nice day, Olive, is it? Ska vi se om vi kan se gåsen? Where's the geese gone? Där är det, ja. Ja. Hi, geese. Okay. Just outside your window. Hoppa! Oj. Bye bye. See ya. Say bye. Bye. Hej då. Oh, Say love you. hello. Hej då. Love you. Kan du säga love you? Kan du säga det? Love you. Oh. Love you. Bye bye.